Välkomna till min YouTube-kanal, Best Gaming. Jag är så glad att alla ni som tittar. Oj. Jag tänkte börja med på min lilla YouTube-kanal här att köra lite Let's Play Minecraft. Men sen kommer jag ju naturligtvis köra andra spel också. Kanske, ja, Lego Force Awakens, First Battlefront. Ja, olika. Men jag hoppas att jag får många tummar upp, många visningar. Ja. Men nog med snacket. Nu ska vi börja och ta lite träd. Och döda kossor, för då får man läder. Och så kan man göra lite armor då. Så det är bra. Ja. Okej, det här är en av första gångerna i mitt liv som jag är på ett ställe med så här många kossor. 5 kossor. Huh. Alltså jag tror inte att min YouTube-kanal kommer att bli lika stor som så här dual gaming och få XM och så här softies. Men jag har mina förväntningar och jag hoppas att den går an. Och att inte folk bara, aj, fan vad är det här för skit-tv? Dö, kossa, nu säger jag att du ska dö, och då ska du dö. Det låter säkert hemskt för ni som tittar och säger att dö. Men, ja. Det är så det är. Nu måste jag bara hitta träd, det här var inte... Träd. Och kossar. What? Hur? Kom tillbaks. Och här på min YouTube-kanal kommer jag göra mer. Alltså ibland kanske jag kommer testa olika godisar, drycker. Ja, och ibland kanske jag kommer spela med kompisar. Och ibland kan ni hitta mig på deras kanaler. Eller, ja. Ja, jag vill ha kossor nu. Träd finns överallt. Kossor finns också överallt, fast man måste hitta dem. Så jag tror att jag kör lite med det här. Ja, men nu vet ni hur min YouTube-kanal kommer vara. Och hoppas att ni kommer gilla den. Ha det bra. Hej då.